4231. Imate 2C och 4234 för matte 2B och matte 2BC. En datamängd består av 7 olika heltal. Det ska vara 7 olika minsta värde. Står här redan där nere. Har jag läst innan. Så det är 4. Skriver jag här direkt 4. Median i mitten där är 10. Medelvärde så har jag 11. Multiplicerar med 7 stycken. Så totalt måste jag ha 77. Nedre kvartil som är 7. Högre kvartil naturligtvis är 17 därför att det är 10 kvartil avstånd. Det minsta jag kan skriva här är det 8, därför det ska vara olika. Jag kan skriva naturligtvis 9 där också. Här, det minsta som jag kan skriva är 11. Jag kan naturligtvis skriva 12, 13, 14, 15 och 16. Då, om det är min minsta är 11, så ska vi titta nu då. Har vi 27, 37, 38, plus 8, 46, plus 11, 46. Och där har vi med 11, så 57. Så har vi 77. Så där här har vi med 57. Om jag får. Det är 20. Så har jag 20 då. Jag kan ha 20 här. Om det är 9 där. Och det är fortfarande 11. Så har jag 19 där. Därför jag har lagt bara 9 där. Om jag har 8 och sen 12 där. Kan ni göra dem. Så har jag 20. Vad blir det? 20, 30, 47 plus 11. 47 plus 11. Det är 58. Och det är också 19. 8 och... Eller 9 och 11. Ja, men det har jag gjort redan. 9 och 12 då. Vad blir det? Så har jag 39 plus 9. 48 plus 11. 48 plus 11 så kan jag tänka. 59. Så 59. 59 nu då. Vad blir det? 59. 77 minus 59. 77 minus 59. Det är 8. 18. Det går bra med 18. Jag kan inte gå mer än 18. Jag kan inte skriva mindre än 18. Därför det ska vara olika heltal då. Så det bara den som jag kan använda här är... Med kombinationer som vi har kollat är 20, 19 eller 18.